En av de viktigaste insikterna vi någonsin kan få är att precis här och nu, precis så som det är här och nu, kan vi finna frid och balans och harmoni. Så låt oss ta en stund och landa här och släppa alla idéer, förväntningar, föreställningar, krav, motstånd. Allt som skaver, allt som trycker. En liten stund. Ta ett djupt andetag. Låt andetaget få fylla hela dig. Och andas ut. Och låt alla spänningar få släppa taget en stund. Ta ett djupt andetag till. Och låt alla tankar få släppa taget om dig och din uppmärksamhet en liten stund. Vi låter den här stunden få vara en liten paus så vi om igen kan återkoppla till vår stillhet. Stanna här med mig en stund. Vi är här nu. I detta nu. I vårt centrum. I vår stillhet. Bara landa. Tillåt dig själv. Och få släppa taget. Om spänningar, tankar, oro, stress. Och bara vara här i stillheten, mitt i allt, precis här. Så. Ta ett djupt andetag och fyll hela dig med kraften från ditt centrum. Låt livskraften sprida sig inifrån och ut i hela din kropp, ända ut förbi din kropp. Upplev hela dig i din energi, hur du är sammankopplad med fältet i hela universum. Vi är här. Varje gång vi kopplar upp oss till det stora fältet påminns vi om vår egen storhet, att vi är sammankopplade och att livskraften flödar igenom oss alla och uttrycker sig unikt och speciellt genom var och en av oss. Och du är här i denna form, precis så här. Unik och underbar som du är. Så vi landar här igen och igen. I nuet, precis här.
och känner livet igenom oss. Livskraften vet precis vad den vill göra, vad den vill fixa, om det är någonting som ska justeras, balanseras, så vi låter den. Allt är precis som det ska. Och varje gång vi upplever nyhet, stillheten, så vet vi att det är här vår sanning är, alltid. Vi behöver bara påminna oss. Vi vet. Du vet vem du är. Och du kan när som helst vara i kontakt med din inre sanning genom att du landar i nuet. Följ andetaget, känn livskraften och landa. Se hur din energi sprider sig inifrån, genom hela dig. Din kraft är oändlig. Du är här. Det är det enda som betyder någonting. Så upplev dig här. Din kraft. Din storhet. Precis här. Allt är möjligt härifrån. Stanna här en stund till och låt insikter, reflektioner, känslor, tankar flöda precis som de vill. Vi behöver inte hindra någonting mer nu. Vi behöver inte ha motstånd till någonting mer. Vi kan tillåta livet och visa oss vad nästa steg är, härifrån, från kraften i stillheten. Tack för att du är här.